Nu är vi i Jägersro på Hästskogatan 2 och i den här nybyggda fastigheten finns nu ett ledigt kontor på plan 2. Och här ligger ni precis intill E6an, E65, en helt ny anläggd busshållplats och ni har 5 minuter till Jägersro Handelscentrum. Nu tänkte jag visa hur det ser ut här inne. Och som ni ser finns det lite kvar att göra i den här lokalen. Men här kan ni vara med och påverka hur den här lokalen ska utformas. Ska du ta upp ett kontorslandskap, mindre kontorsrum, kanske en snygg lounge i ena hörnet. Ni kan vara med och bestämma. Men nu tänkte jag att vi ska besöka en av grannarna i huset och se hur de har utformat sin lokal.